Ja, under fredagseftermiddagen så har det varit stort polispådrag här på Sveavägen. Det är aktivistgruppen Extinction Rebellion som har ockuperat stora delar av Sveavägen. Bakom en bild här så ser ni hur man har lagt sig ner på gatan här och bundit fast sig så att man helt enkelt stänger av trafiken. Det är ju klimataktivister här som har varit ute. Polisen gör sitt bästa för att just nu också få slut på den här manifestationen. Man har burit bort en hel del människor som vi har kunnat se på bilderna här. Och man vill helt enkelt att det här ska upphöra så att trafiken kan rulla på som vanligt den här fredagseftermiddagen. Massvis med människor som har samlats runt omkring här. En del nyfikna som vill ta bilder på det här och titta lite närmare på vad det är som sker. En hel del också aktivister som är på plats här. Polisen bär gasmask för det pågår ju förstås en pandemi just nu också. Och man vill inte riskera att drabbas av någon smitta när man då går ganska så nära in på de här aktivisterna. Vi har sett hur man har burit bort människor från den här platsen. Och just nu så ser ni också ytterligare en aktion här som utspelar sig precis bakom mig.